Du, jag har tänkt på det här att nu är liksom det vi har sett rätt mycket nu. Liksom. Mm. Jag känner att vi kanske ska ta nästa steg faktiskt. Och flytta ihop. Var ett par på riktigt liksom. Ja, det var ju sen det blev konstigt för att en grå skåpbil rullade fram och ställde sig mellan bilen och skyltfönstret så jag kunde inte se honom. Men sen så rullade skåpbilen förbi precis före. Allting gick ju så snabbt och det var över på typ en halv sekund. Men jag tror faktiskt inte att det var samma man som körde. Du undrar om jag har gjort slut, eller? Men vem är han egentligen? Ni kan ju inte ha något gemensamt. Nej, man måste inte umgås med samma sorts människor, mamma. Nej, men var kommer han ifrån? Han bor i en bil. Man kan ju inte umgås med hemlösa människor. Varför inte det? Det är inte 1800-talet längre. Nej. Varför inte? Och jag fattar inte att det är så många som går dit. Och går i de där... Jävlar ekorrhjul, jag fattar inte. Ja. Inte att du fattar.